Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur alla 4 personer, delaktiga i poddens 400-programsjubileum, helt ignorerar de verkligt relevanta uppgifterna från utredningen, när de bara lyfter fram en enda uppgift, från ett av de viktigaste vittnesmålen som finns i utredningen, över ett uppenbart detaljerat vittnesmål, som innehåller så många uppgifter om hur förvanskat förhöret blev, när det lämnades första gången, direkt efter mordet. Att i princip, alla uppgifterna som fanns i förhöret var förvanskade. Alla måste verkligen förstå det viktiga i det här förhöret, eftersom det aldrig kan röra sig om ett misstag, när man, i så fall, skulle gjort det på nästan alla uppgifterna. Det går bara att dra slutsatsen att detta är avsiktligt och medvetet. Det som styrker allt detta är både att personen själv lämnar in korrigerande uppgifter som är ännu mer detaljerade och med bilder över händelsen. Personligen uttrycker person även hur denna händelse har påverkat och satt djupa spår hos personen, vilket belägger att uppgifterna är självupplevda och trovärdiga. Men också att Palmeskenutredningen aldrig följt upp detta mycket intressanta vittnesmål heller och aldrig kontaktat personen. Den förklaringen blir bara rimlig om man förstår att det verkligen handlade om att inte väcka den björn som sover. Det är verkligen det här som beskriver hela den hanteringen som skett under åren, som Borgnäs och andra har uppmärksammat så förtjänstfullt. Att det var först när riktiga journalister och privatspanare grävde i materialet som Palmeskenutredningen fick bråttom att hitta på undanflykter och dåliga bortförklaringar. Vi fick även en ingående lektion i hur en från början bra ställd fråga till podden, med tydliga, konkreta och relevanta exempel, blev helt tillintetgjord av bokkrängande högläsande mörkläggaren Gunnar, som hellre pratar, Harvard-dokumenten, Ebbe Carlsson och annat totalt irrelevant. Samtidigt som de andra instämde och bara viftade bort frågan med andra helt irrelevanta saker. När det verkligen skulle ha gått att få till en bra avslöjande diskussion om varför Mårten Palme, efter skotten på Sveavägen, beger sig till Västerlånggatan istället för att besöka sin skjutne far på sjukhuset. Att han lånar nyckeln av grannen för att ta sig in i lägenheten och ber grannen hålla tyst om det. Väljer man att inte ens diskutera denna fråga framför Ebbe Carlsson, då är man en mörkläggare. Så enkelt är det. Det är precis på detta sätt man desinformerar med villospår, istället för att diskutera verkliga och relevanta saker. Lär er mönstret, som lätt kan tillämpas på väldigt aktuell politisk smutsig retorik. Det kommer ni ha mycket nytta av inför nästa demokratiska val. I detta avsnitt kommer vi att ta vid där det kanske mest avgörande som finns i hela denna utredning faktiskt försöktes att diskuteras.
Men som vanligt utelämnades extremt viktiga detaljer och det blev istället en vanlig tjatig skendebatt mellan deltagarna som absolut inte förde någonting framåt och istället medvetet och avsiktligt bakåt om man är intresserad av sanningen. Det handlar förstås om Mårten Palmes uppgifter på mordnatten. Vi börjar med att återge frågan. I en sekvens i ett poddavsnitt så läser den obehagliga programledaren upp en fråga från en lyssnare om personen som Mårten Palme såg utanför Grand var inblandad i mordet. Och om han inte var det och skulle ha varit ett vittne, vilket vittne skulle det då vara? Denna gång kliver MOP-spanaren in och tar till orda. Det är inte så svårt att förstå att om Gunnar väl svarar på alla frågor blir det pinsamt för alla de andra att bara sitta och instämma. MOP-spanaren spekulerar att det kan vara gärningsmannen, för han inte kan förstå vilket vittne det skulle kunna vara. MOP-spanaren ger sedan sken av att han som expert har granskat en massa förhör, men inget stämmer med den personen. Vidare spekuleras det att personen kanske, av andra skäl, inte ens hört av sig till polisen. Men det skulle vara märkligt eftersom det verkar som han känner igen Palme, och då borde han hört av sig. Det borde helt enkelt ha ringt en klocka hos personen, dagen efter, och då hört av sig. Med tanke på hur Robert Gustafssons uppgifter blev förvanskade och ett annat vittne blivit hotad av en Palmeåklagare för vad hon såg utanför biografen, skulle man kunna lämna det öppet, att riktiga vittnen faktiskt har hört av sig, innan man drar slutsatsen att det är gärningsmannen, baserat på icke-uppgifter. MOP-spanaren fortsätter med sina inhamrande argument att gärningsmannen måste ha fångat upp Palme, helt utan att överväga att både biobesöket och mötet utanför Dekorima var planerat sedan en vecka tillbaka. Inte helt oväntat slängs ordet konspiratoriskt upp, som vanligt, i sammanhangen telefonavlyssning och övervakning, denna gång. Allt summeras med att gärningsmannen kan ha sett paret Palme redan i Gamla stan, vid tunnelbanan, vid Grand eller Sveavägen. I den mörkläggande husexpertens snäva värld är det en ensam efterföljande gärningsman alltså. Så pinsamt. Det här är alltså en fråga om personen som Mårten såg utanför biografen Grand och om den personen har något med mordet att göra. Denna gång börjar MOP-spanaren med att säga att han och Gunnar kommer ha olika syn på det. Han vet alltså redan vad Gunnar kommer att säga. Det var intressant. Eller blir det kanske tydligt att de redan avtalat att de ska ha olika åsikter i denna fråga och att de ska skapa en skendebatt om uppgifterna? Vi får se om fortsättningen avslöjar det. MOP-spanaren lyfter alltså fram att uppgifterna från Mårten är lite tvetydiga, vilket man kanske kan säga är en mycket kraftig underdrift. MOP-spanaren menar alltså att det skulle vara mycket märkligt att personen inte hörde av sig och därför argumenterar för att det skulle vara gärningsmannen. Mycket märkligt resonemang som avslöjar vad han egentligen vet. Personen har nämligen aldrig funnits, vilket man vet, om man tar till sig av att Mårten aldrig var på förhör under mordnatten och det finns ett vittne som verkligen såg att paret inte var förföljda fram till kiosken vid Adolf Fredriks kyrka och den uppgiften finns och är mycket trovärdig. MOP-spanaren menar att det då borde vara den blivande gärningsmannen, nämner ordet konspiratoriskt för att det måste ha varit någon övervakning för att alla officiella mörkläggande uppgifter ska kunna gå att fås ihop. Vad säger då Gunnar? Vidare är det Gunnar som uttalar sig och Gunnar tror inte att det är gärningsmannen och menar att det är av två skäl. Det stämmer dåligt med vittnesbeskrivningarna. Det andra argumentet är det som Mårten säger under rättegångarna, att mannen inte följde efter föräldrarna utan bara att han stod och tittade efter dem. Gunnar spekulerar vidare att mannen då skulle ha hamnat så långt efter så att han då hade behövt springa i kapp och det finns det inga uppgifter på att någon gjort. Gunnar fortsätter att spekulera vidare att mannen istället skulle ha ingått i någon form av övervakning av paret Palme eftersom det finns uppgifter på det. Denna gång är det Gunnar som hänvisar till MOP-spanaren och instämmer med att om någon inte hörde av sig till polisen så menar Gunnar att det skulle vara skälet att han ingick i en övervakning. Då skulle han alltså ha haft skäl att undvika att berätta vem han var.
Men som vanligt så vet Gunnar inte, men har inga problem att spekulera hej vilt. Med tanke på Gunnars fallskärmsjägarvillospår skulle det såklart vara intressant att veta om Gunnar menar att denna personen hörde hit. Eller var det många olika grupperingar som övervakade Palme samma kväll? Så pinsamt. Sedan är det Gunnars tur, och vad märkligt. MOP-spanaren visste alltså att Gunnar redan skulle vara tveksam till uppgifterna. Gunnar har alltså 2 argument. Det är att Mårtens beskrivningar stämmer dåligt med vittnesuppgifter vid mordplatsen och att Mårten under rättegångarna inte säger att han trodde att mannen följde efter hans föräldrar. Gunnar menar att mannen som Mårten såg istället kunde ha varit en person som var del av en övervakning av Olof Palme, eftersom det finns sådana uppgifter från Grand. Det här är mycket intressant. Gunnar lyfter alltså fram nu att det var en övervakning av Olof vid Grand. Det har han ju såklart rätt i, eftersom hela Stay-Behind-övningen pågick under hela kvällen, från det att paret lämnade Gamla stan till stunden före skotten. Menar då Gunnar att dessa personer var delaktiga i hans fallskärmsjägarspår, eller i Stay-Behind-övningen? Det är en mycket viktig fråga att ställa sig, som Gunnar såklart undviker. Därför att om det verkligen var en Stay-Behind-övning bara stunden före skotten föll på Sveavägen, varför var alla dessa personer inte delaktiga i eftersökandet av den verkliga gärningsmannen, även om det var Gunnars fallskärmsjägare? Förstår ni hur hela resonemanget helt faller med de motsägelser han själv kommer med? I nästa sekvens är det den obehagliga programledaren, som hänvisar till tidigare diskussioner om att Mårten Palmes beskrivning av mannen har ändrat sig över tid. För en gångs skull lyfter programledaren det sjuka i hur beskrivningen har förändrats sedan 86. Det har stämt in på Christer Pettersson, en kurd, och även Stig Engström, till slut. Då kliver Gunnar in och ska försöka förklara det här. Då begränsar Gunnar uppgifterna i beskrivningarna till keps, glasögon och jacka. Det hävdar alltså Gunnar att Mårten hållit fast vid. Märkligt att glasögonen skulle stämt med Christer Pettersson. Skulle kepsen också då ha stämt med kurden? Vidare hävdar då Gunnar att Mårten har förändrat uppgifterna om ansiktet, så han har sett likheter med olika personer som sinsemellan ser väldigt olika ut. Det får Gunnar att låta som att det inte är så konstigt. Det är galet konstigt. Ur ett vittnespsykologiskt och kunskapsbaserat perspektiv är det helt förkastligt och helt tillintetgör Mårtens uppgifter överhuvudtaget. Det avslöjar bara det att Mårten aldrig sett någon man utanför möbelaffären. Det är totalt skamligt att vifta bort alla dessa horribla utpekanden som gjorts genom åren. Sedan kliver programledaren in och i alla fall nämner det helt sjuka i Mårtens alla utpekanden han gjort genom åren, att han faktiskt har pekat ut både Christer Pettersson, Stig Engström, en kurd. Det som programledaren undviker är att Mårten pekade ut en galen österrikare redan under mordnatten, om man nu tror på det förhöret, och att han också har gjort en helt egen fantombild. Det är bara att fundera på likheterna mellan alla dessa personer, så förstår man att Mårten bara pekat ut dem som Palmeskenutredningen velat, vilket är det som Mårten faktiskt erkänner i samband med Åsedenbanden, när han suggererar sig fram och ändrar sitt vittnesmål baserat på hur säker Holmér var på vem som var gärningsman. Att det avslutas med att Gunnar viftar bort Mårtens förändrade beskrivningar av detaljer i ansiktet, som att det gör man väl, är grymt provocerande om man har vittnespsykologisk kunskap som grund. Det kommer Gunnar få äta upp när väl sanningen kommer fram. Det är ett fruktansvärt hån, inte bara mot vittnespsykologisk kunskap som sådan, utan även ett hån mot alla dessa oskyldiga indragna vittnen och deras mycket viktiga detaljer i utsagorna, i denna tragiska mörkläggning som han är en av huvudaktörerna i. Ännu en gång måste vi dra upp alla uppgifter som de här 4 absolut inte nämner i sammanhanget. Vittnet Pia Engström. Vittnet Robert Gustafssons vän, som var på samma biofilm som paret Palme. Som bara stod då och väntade på bussen och var mycket uppmärksam på paret Palme. Hon såg att paret pratade med Mårten och hans flickvän.
Hon följde paret Palme med blicken hela vägen till kiosken utanför Adolf Fredriks kyrka och hävdade både i vittnesförhör och under i de båda rättegångarna att ingen följde paret Palme från bokhandeln och bort till kiosken, där hon tappade blicken på paret. Ett mycket trovärdigt vittne, i alla fall i denna uppgiften. Att inte ens nämna Pia i det här sammanhanget kan man bara göra om man försöker mörklägga och hitta på att paret Palme var förföljda från biografen bort till mordplatsen. Det märkliga är också att de nämner övervakning utanför biografen, men samtidigt ingenting om vittnen Katrin E. och Gun T., som båda två såg en mycket anmärkningsvärd incident efter bion, med Olof Palme inblandad. Som Lisbeth blickade avvisande kring, när ett vittne tänkte ingripa. Samma vittne som senare blev hotad av en åklagare i Palmeskenutredningen, när hon inte ställde upp på att det skulle ha varit Mårten som bråkade med sin far. Beskrivningar av två vittnen, som aldrig reddes ut av Palmeskenutredningen, och som aldrig har nämnts av varken Lisbeth eller Mårten. Undviker man att ta upp dessa trovärdiga av varandra oberoende vittnesuppgifter över händelsen, inklusive frågor om varför ett av vittnena blev hotad personligen av en åklagare i Palmeskenutredningen, då är man en mörkläggare. Så enkelt är det. När vi ändå är inne på signalement och en följande man från Grand, kliver vi in på något som blir mycket intressant. Det är att veta vad som dessa personer egentligen vet, men låtsas som de inte vet. Det är nämligen mycket avslöjande för vad de rimligen borde ta till sig av och lyfta fram, när man vet hur relevant och viktig informationen är i sammanhanget. Vi börjar lyssna på en diskussion rörande vittnet Nicola F. Vi kommer återkomma till en större diskussion om detta händelseförlopp senare. I en annan sekvens i ett poddavsnitt lyfter då MOP-spanaren fram vittnet Nicola F. som möter paret Palme när de kommer gående från Sari. Och den efterföljande mannen, som MOP-spanaren, frågar sig vem det är. Han frågar sig alltså flera gånger vem det kan vara. Märkligt att MOP-spanaren tar till orda utan att säga något överhuvudtaget och sedan bara hänvisar till att Gunnar får berätta vidare. Märkligt att vi på denna kanal har berättat att det är Theo. Skulle det inte kunna vara en person att överväga när nu MOP-spanaren verkligen undrar så mycket? MOP-spanaren är alltså nyfiken på vem den efterföljande mannen är. Vi lyssnar lite senare i samma avsnitt. Senare i avsnittet återkommer MOP-spanaren så till vittnet Nicola F. igen. Det handlar fortfarande om den efterföljande personen som Nicola ser rätt så långt norrut. MOP-spanaren hävdar sedan att vittnet Nicola skulle ha hävdat att den efterföljande mannen är vittnet Anders B. Vilket blir ett problem eftersom både Anders B. och hans kamrater hävdar att Anders B. aldrig var så långt norrut. Ännu en gång undrar MOP-spanaren vem den efterföljande mannen är, speciellt om det skulle funnits en väntande gärningsman. Ja du MOP-spanaren. Har du övervägt att det kan vara Olofs vän Theo som följde efter paret och gärningsmannen Anthony White som väntade vid Dekorima-avfasningen? Vi lyssnar alltså nu på att MOP-spanaren inte alls har någon aning om vem mannen som gick bakom paret Palme var. Problemet för MOP-spanaren är att han är mycket väl medveten om vem det är, av det enkla skälet att jag talat om det för honom. Att han läst och förstått informationen och fortsätter att försöka mörklägga det hela blir nämligen väldigt avslöjande i de efterföljande kommentarerna som man får. Det är alltså när jag lägger ut bilden på grannmannen och Theo som jag får reaktioner från andra, men även från MOP-spanaren. Men de är inte alls de som borde komma om man skulle vara intresserad av att ta reda på vem grannmannen eller den personen vittnet Nicola ser. De som handlar om likheten mellan personen och skissen är många väldigt utmärkande drag. Det finns heller inga ytterligare frågor eller funderingar om den nya uppgiften. Det är ett ryggmärgsmässigt som, var han i landet? Det är väldigt avslöjande. Hade man varit intresserad av att få fram en lösning på mordet, hade man varit nyfiken, intresserad, frågat efter fler belägg eller förklaringar på varför detta läggs fram. Det är i reaktionen man förstår på vilken sida folk befinner sig på.
När jag väl kommenterar med fler belägg för att det verkligen var Olofs vän från Kreta, upphör alla former av relevanta frågor. Det är så här en mörkläggning ebbar ut diskussionerna i olika forum. Och för att tydliggöra varför jag i detta läge inte längre adresserar MOP-spanaren direkt är för att undvika en ny avstängning i 6 månader som skedde förra gången jag försökte upplysa befolkningen om vad som pågick. Finns det då några paralleller till vad Gunnar lyfter fram? Gunnar kliver i nästa sekvens in och menar att vittnet Nikola F. bara såg en person, och inte både gärningsmannen och Anders B. Då menar alltså Gunnar att Nikola inte hade fullständigt koll på allt som hände runt omkring, och menar att det är uppenbart. Det är inte bara lite smutsigt av Gunnar att anklaga vittnet Nikola för att inte ha koll på läget. Vidare misskrediterar Gunnar vittnet ännu mer genom att förklara hur osäker uppgiften var om vart vittnet hade mött paret Palme. Och att det skiljer sig mellan förhören. Först skulle vittnet ha förlagt mötet mer norrut. Gunnar fortsätter att redogöra för att vittnet i alla fall såg paret Palme och den efterföljande mannen, och även en person i ett skyltfönster. Sedan förklarar samtidigt Gunnar det naturliga i att vittnet förmodligen fokuserade på paret Palme, och kanske inte på vart han var när han träffade dem, vilket är det helt naturliga i sammanhanget. Gunnar fortsätter som vanligt att svävande spekulera om de osäkra uppgifterna skulle vara så osäkra, så att det i alla fall kunde ha varit vittnet Anders B. Då kliver sedan MOP-spanaren in igen och tar upp tidsproblematiken i vittnet Nikolas rekonstruktion. MOP-spanaren redogör för Nikolas promenad till 90 sekunder och paret Palmes promenad till 40, som då skulle ha gett en differens på 42 sekunder. MOP-spanaren lyfter då att den differensen skulle ha blivit mycket större i hans märkligt skruvade tidsvärld. Vilket gör att han anklagar vittnet för att ha fel om när han hörde skotten. Som vanligt anklagas vittnen, utan att de självutnämnda experterna skäms. Allt summeras med att det är så många olika uppgifter att ta ställning till. Eller så kan man enkelt utgå från att det korta mötet mellan paret Palme och Theo vid reklampelaren tog ungefär 40 sekunder, så är allt inte så märkligt längre. Efter det kliver Gunnar in igen och tar upp det viktiga i att vittnet Nikola faktiskt vänder sig om efter skotten och tittar mot mordplatsen, men att det därifrån skulle vara svårt att se mordplatsen. Vilket MOP-spanaren alldeles för avslöjande snabbt kliver in och instämmer i. Då spekulerar Gunnar vidare att han kanske var närmare Adolf Fredriks kyrkogata. Gunnar fortsätter att spekulera då att tiden inte alls är så lång i differensen, och att man ska vara försiktig i att dra slutsatser. Helt oväntat så håller MOP-spanaren med i hela det resonemanget. Det är ett sånt fruktansvärt smutsigt spekulerande och misskrediterande av vittnens uppgifter som osäkra, icke tillförlitliga. Samtidigt som man helt flyttar fokus från vad de verkligen såg och rapporterade om. Skäms. Parallellen blir ännu tydligare från mörkläggarna när Gunnars svar på att jag vill visa bilderna för hans bloggläsare. Det som trots mitt förtydligande om vart bilderna kommer ifrån ledde till att jag blev avstängd från Gunnars blogg i 6 månader. Förstår ni då hur relevanta och avgörande Theo är för vad som hände på mordkvällen? Förstår ni inte hur avslöjande reaktionerna är som gör att allt stärks ännu mer? Allt detta motsäger precis det som MOP-spanaren nu försöker ge sken av när han är intresserad och inte tänker begrava grandmannen. I nästa sekvens läser den bekräftelsesökande programledaren upp frågor om grandmannen. En teori som används i många sammanhang med den efterföljande gärningsmannen som Christer P. Christer A. Skandiamannen. Vidare hävdas det att Mårten i tingsrätten tydligt skulle ha svarat nej på frågan om han såg mannen följa paret Palme. Det påstås att det blivit en sanning, än idag, att Mårten såg en man följa efter. Frågan kommer sedan om det är dags att begrava grandmannen. MOP-spanaren kliver nu in och håller med och menar att stödet inte är jättestarkt, trots att MOP-spanaren tidigare trodde att det var en efterföljande gärningsman. Motsägelsefullt, eller?
Märk väl att MOP-spanaren inte ens tycker signalementen stämmer med de signalement som mordplatsvittnena pratar om på gärningsmannen. Men MOP-spanaren kan inte begrava grandmannen. Ännu en gång för att det förklarar hur någon kunde följa efter paret Palme. Så MOP-spanaren låtsas vara intresserad, men vägrar ens vara nyfiken på en person som stämmer väldigt bra in, i många distinkta drag mot ett vittnet från Grands skiss, på grannmannen. Avslöjande, genomskinligt och uppenbart. Gunnar vill lyfta fram det som att det kan vara två olika personer, men att det ska ha med övervakningen vid Grand att göra. Det är bara det att den blåa jackan som ses på mannen vid Grand är samma jacka som vittnet Nikola ser följa paret. Det är samma blåa jacka som både vittnen Anders Björkman uppger för polis Lena Lör i det första förhör som hölls med honom på mordkvällen, och den blåa jackan som vittnet Anders Delsborn uppger för polis Ingvar Winden, som larmas ut som det första av 2 signalement. En uppgift som till och med Gunnar har hjälpt mig med i en diskussion på hans blogg, när han även la till att poliskommissarie Gösta Söderström berättade om detta under rättegången i hovrätten. Ingen av dessa mörkläggare väljer alltså att ens ta i Theo som en möjlig person varandes på Sveavägen på mordkvällen överhuvudtaget. Det är så gott folk, man avslöjar mörkläggare. Man konfronterar dem med uppgifter som man vet är relevanta och viktiga, och sedan i deras kategoriska undvikande och ignorans ser de själva gräva sin egen grop djupare. Detta tips, i folkbildningens tecken, handlar alltså om att förstå vad de redan vet, vad du konfronterats med, men fortsätter att undvika eller ens ställa nyfikna och intresserade frågor om. Det är det som avslöjar. Hur tror ni man under förhör av brottslingar och kriminella lyckas att slå hål på deras historia genom att använda verkliga och relevanta uppgifter emot dem? Välkommen till vittnespsykologisk kunskap som grund. Det är också i detta sammanhang man måste förstå varför de lägger hela sitt fokus på att förminska vittnet Nikola Fausis uppgifter från mordkvällen. Det handlar om att tiderna inte stämmer, att han gått olika långt, att han kan ha mött paret någon annanstans. Det är ett fruktansvärt smutsigt förminskande och förnedrande av detta vittnets absolut avgörande uppgifter från mordkvällen. Det är bara bilda sig en uppfattning om vad han redovisar via uppgifterna från rekonstruktionen. Han har träffat paret, det går en man bakom, som Nikola själv funderar över om han är en livvakt, men tycker själv inte att det verkar rimligt. Han har alltså reflekterat över just paret Palme och att han sedan vänder sig om efter skotten och förstår att det kan ha med paret att göra. Det är även då han ser samma jacka han sett gå bakom paret Palme försvinna in i ett prång. Alla dessa uppgifter är fantastiska och stämmer mycket väl med verkligheten när man förstår att det var Theo som gick bakom paret på väg till det redan avtalade mötet vid reklampelaren utanför Dekorima. Samma Theo som står kvar vid reklampelaren efter det korta mötet när paret går vidare och passerar den verkliga gärningsmannen som väntar vid avfasningen i hörnet Sveavägen och Tunnelgatan och genomför avrättningen. Precis detta händelseförlopp som vittnet Inge Morelius, som sitter i sin bil på första parkett på andra sidan Sveavägen, vittnar om, är det som händer. Förstår ni nu hur förminskning av detaljrika uppgifter görs och begravs? Hur vittnen smutskastas för att vilseleda och desinformera? Vifta bort relevanta och viktiga uppgifter genom att misstänkliggöra andra, som egentligen inte ens beskriver ett rimligt och verkligt händelseförlopp. Det är här man alltid måste vara försiktig med tider och händelserika situationer, men framför allt måste man ha kunskap om, och en utgångspunkt i att uppgifter kan vara förvanskade av en mörkläggande Palme-skenutredning. Ett mycket bra exempel på detta avslöjar även det att Gunnar, i sina resonemang, verkligen borde överväga Theo som den möjliga mötespersonen, eftersom han fortfarande hävdar att det finns så mycket som tyder på ett möte före skotten. Självklart ska Gunnar varje gång hävda att det var med gärningsmannen, trots att många vittnesuppgifter tydligt pekar på annat. Men det som saknas i Gunnars resonemang är de viktigt och relevanta frågorna man måste ställa sig i det han själv lyfter fram.
Vi ska nämligen ta och lyssna på vad Gunnar säger om en mycket viktig detalj i samband med att de pratar om vägen hem. Antingen via Drottninggatan eller Sveavägen. I nästa sekvens ska då Gunnar ännu en gång hamra in att paret Palme bestämde sig väldigt sent att de skulle gå på bio. Att det var Mårtens val av film som var grunden för att ingen gick på den filmen. Gunnar vill att man ska notera extra att de inte hade köpt biljetter i förväg, vilket såklart MOP-spanaren instämmer i. Det gjorde att det var osäkert om de skulle få biljetter, men nu var visst bion inte fullsatt. Är det inte märkligt att paret Palme satt mitt i salongen då och lyckades missförstå tiden, så att de faktiskt kom en kvart innan, som brukar vara tiden för att hämta ut bokade biljetter. Det var alltså enligt Gunnar ett spontant infall. Enligt Säpos rapport var det mycket ovanligt att de inte hade livvakter och att de gick på bio. Vidare redogör Gunnar för att Olof kanske kunde ha haft en önskan om att kunna träffa någon och diskutera känsliga saker i centrala stan och då kunnat valt något ovanligt och avvikande, som han nu gjorde. Märk väl. Gunnar öppnar alltså för att Olof kan ha planerat att träffa en vän i stan på mordkvällen och haft biobesöket som anledning att göra det. Märkligt att Gunnar inte kan överväga ett möte med vännen Theo från Kreta. Vilket blir ännu märkligare när sedan Gunnar redovisar den extremt viktiga uppgiften från sköterskan på Saab, som menade att Lisbeth sagt att det var Olof som hade velat att de skulle korsa gatan, som Gunnar lägger fram det. Gunnar lyfter även fram att det skulle förklara att gärningsmannen agerade så beslutsamt när han valde sin flyktväg, och att han kan ha flytt i en bil vid Snickarbacken, och att det skulle ha förutsatts av någon form av planering. Mycket märkligt att Gunnar förklarar många detaljer som stämmer, eftersom gärningsmannen Anthony White visste om mötet mellan paret Palme och Theo vid reklampelaren, och sedan att han skulle bli upphämtad vid Snickarbacken, där han även blev sedd av vittnet vid Smala gränd. Hon som tog fram fantombilden. Mitt i detta resonemang slänger alltså Gunnar in lite svepande om vad Lisbeth sagt till en sköterska på Sabbatsbergs sjukhus. Hoppas verkligen ni även märker till att detta ska lindas in och förminskas i Gunnars, som är svårt att veta vilket värde de har. Vi återger. I sekvensen förminskar då Gunnar uppgifterna från sköterskan genom att hävda att det är svårt att veta vilket värde uppgifterna har, eftersom förhöret gjorde 3 år efter mordet, och ännu en gång hävdar Gunnar att det skulle ha handlat om att Olof hade velat att de skulle gå över gatan. Detta är typiskt för när Gunnar försöker förminska uppgifter, vilka vi kommer att återkomma till mycket framöver i hur Gunnar formulerar sig. Det är alltså inte bara en mycket uppenbar förminskning av informationen. När man väl lärt sig detta blir det mycket intressant att gräva vidare i uppgiften om sköterskan på vad sköterskan egentligen sa på sjukhuset. Alltså en typisk detalj som man verkligen måste kontrollera med källan för att förstå hur Gunnars mönster avslöjar sin egen mörkläggning. Det visar sig alltså att det inte alls, som Gunnar påstår, att det handlade om att Olof skulle ha velat korsa gatan av någon slumpmässig anledning. Det handlade om att han ville gå förbi Dekorima. Det är en fantastisk stor skillnad i detaljerna. Att det sedan ledde till att de korsade gatan är förstås rätt, men det gör att det undviks en massa mycket viktiga och relevanta diskussioner i sammanhanget. Varför ljuger då Lisbeth och Palmeskinn-utredningen om vad det var som gjorde att de korsade gatan? Var kommer Resaris skyltfönster ifrån? Varför är det inte avgörande att det var Dekorima som var målet för att korsa gatan? Det här är en uppenbar förminskning av just Dekorima-uppgiften, speciellt om man ändå tror på ett möte vid Dekorima och håller långa monologer om hur mord ofta utförs. Förstår ni hur Gunnars egna utsagor i reklamkampanjer för sin bok och alla sagor som står i den avslöjar och hjälper till att utreda det som verkligen är relevant för att få fram sanningen? Det är också precis i dessa situationer som det blir så avslöjande tydligt att ingen, verkligen ingen, ifrågasätter Gunnars uppgifter. Det är som att det Gunnar säger ska vara det mörkläggande tema som gäller för hela mörkläggningen nu för tiden.
Självklart ska MOP-spanaren ha någon avvikande uppgift, bara för sakens skull, eller fortsätta med någon irrelevant skendebatt kring någon specifik fråga. I det här läget måste man ställa sig frågan hur länge det här pågått och hur relationerna egentligen ser ut mellan podden och Gunnar. I detta sammanhang behöver man även reflektera över hur länge detta samarbete mellan Gunnar och podden egentligen har pågått. Vi kan väl lyssna på en intressant beskrivning som Gunnar gör för den ena programledaren redan för 7 år sedan. Varning för att ni nästan samtidigt får en närgången inblick i vad Gunnar ätit tidigare. I detta klipp på YouTube så redogör Gunnar för att Palme kan ha samtalat med sin mördare vid reklampelaren utanför Dekorima. Att de stod stilla ett tag och sedan började gå tillsammans i riktning mot gathörnet. Gunnar lyfter alltså fram vittnet Morelius uppgifter om att det har något med reklampelaren att göra, trots att Morelius andra viktiga uppgift är att det finns en väntande man vid Dekorima som kliver fram och skjuter mot paret. Märkligt att inte Gunnar kan ta till sig att det kan vara 2 olika personer. Theo och Antoni. Gunnar fortsätter att relatera till Morelius uppgifter om att han sett paret tillsammans vid reklampelaren när han såg dem första gången. Sedan kliver diskussionen över på vittnet Anders B, som inte ser paret Palme först, utan att det är när det är en kort sträcka kvar till mordplatsen som han upplever att han har 3 personer framför sig. Gunnar menar då att sällskapet har stått bakom annonsspelaren och startat sin färd söderut och då dyker upp framför vittnet Anders B. Är det inte märkligt att Gunnar inte kan ta till sig att det är precis så det gått till, om man bara förstår att det är 2 olika personer och att det bara är paret som går från reklampelaren till mordplatsen? Precis som Morelius beskriver det. Precis i denna veva lyfter även Gunnar in vittnet Anders D, taxichauffören, som står och väntar med sin bil vid rödljuset, bara över gatan. På väg söderut. När han väntar vid rödljuset så tittar han åt vänster och höger, som man brukar göra, och då ser han 3 personer som står på trottoaren och samtalar. När han sedan får grönt ljus och åker en liten sträcka så hör han första skottet och reagerar mycket snabbt. Slår larm via sin taxicentral och sedan börjar ingripa. Gunnar repeterar att vittnet Anders D förhörs under natten och hävdar att de var 3 personer som samtalade med varandra och att vittnet hävdar att det är samma 3 personer som han sedan ser i samband med skotten. Det här är mycket intressant. Gunnar bekräftar alltså även här hur paret har pratat med gärningsmannen innan. Detta sa han alltså för 7 år sedan. Men under alla dessa 7 år, varför svarar då aldrig Gunnar på varför Lisbeth aldrig nämner att paret pratat med gärningsmannen? Varför skulle hon inte nämna det? Har Gunnar någon förklaring till det? Avslöjar inte det avsiktliga mörkläggandet i sammanhanget, att han inte ens ställer sig den frågan när han lägger fram sin teori? Det går helt enkelt inte att som en normalt rimligt tänkande person att få ihop både ett möte med en gärningsman vid reklampelaren, vittnesmålet från Inge Morelius om att paret kommer gående förbi en under flera minuter väntande gärningsman vid Dekorima-hörnan, utan att även förklara varför Lisbeth skulle hålla tyst om detta. Det går bara att förklara genom att det var en annan person som syntes vid Grand innan filmen, som får bakom paret som vittnet Nicolas ser, som står kvar vid reklampelaren och försvinner in i Dekorimas varuintag efter skotten, samtidigt som gärningsmannen från Sydafrika försvinner smidigt iväg efter den iskalla avrättningen, in tunnelgatan, bakom det förväxlade och flyende vittnet Engström, som är den enda som springer trapporna upp till åsen. Men hur ser egentligen relationen ut mellan programledaren och Gunnar? Är det podden som ber Gunnar om en intervju när det behövs? Är det Gunnar som kontaktar podden när han behöver sälja in en ny bok till okritiska personer? Hur länge har detta egentligen pågått? Vi vet sedan tidigare att den tidigare husexperten i podden var Erik Engström, som till slut hade mycket svårt att hålla koll på detaljer i utredningen och rimligen fick kliva åt sidan för att inte avslöja hela mörkläggningen. En person som nu verkar vara avdammad eftersom han ska hjärntvätta på Palmemordskonferensen igen enligt Ottos PR-kampanjande video.
Gräver man lite i det sammanhanget, i uppenbart bekräftelsetörstande personers öppna arkiv på YouTube, så hittar vi. I detta klipp så får vi reda på att den bekräftelsesökande programledaren och den gamla trötta husexperten är på Stockholms stadsarkiv, som idag redogör för att de varit där på uppdrag av Gunnar Wall för att hitta hemliga uppgifter, men att de inte hittade vad de var ute efter, men annat smått och gott. Att det redan var 17 maj 2017 så hjälpte alltså Erik och programledaren Gunnar att söka information hos stadsarkivet. Säger inte det bara väldigt mycket om vem som styr vem? Förklarar inte det mycket om precis vad som händer i dessa avsnitt? Det Gunnar säger behöver alla andra anpassa sig till. Säger inte det väldigt mycket om hur länge det här har pågått? Uppenbart och avslöjande kring bakomliggande motivbilder. I ett annat klipp ska det på engelska redogöras för att de är i arkiven för att utreda mordet på Olof Palme, där de väntar på ett dokument från juristkommissionen. Den trötte husexperten redogör vidare för att de samma dag har spelat in 2 poddar. Hoppas även detta tydliggör att dessa mönster och allt grävande i mörkläggarnas information och att även konfrontera mörkläggarna med relevant information hjälper att utreda sanningen om vad som hände för 37 år sedan. När det för en person med rätt kunskap som grund blir serverad ett så uppenbart och avslöjande upplägg, så hjälper det till i utvecklingen av utredandet. Det är nämligen inte alls långt ifrån hur man genomför en verklig brottsutredning genom att konfrontera misstänkta med verklig och relevant information. Undvikande och ignorans avslöjar såklart mycket. Att istället börja prata om irrelevanta saker avslöjar ännu mer. Att förstå vad en person vet, men vägrar att se eller lyfta som frågeställningar, avslöjar allt. Det är just nu huvudfokusen att alla andra, genom folkbildning, ska kunna se detta genomskinliga mönster, för att vi ska bli fler som kan lyfta fram sanningen mot dessa mörkläggande krafter framöver. Oavsett om det gäller Palmemordet, eller ansvarslösa och fejkgråtande politiker i Sveriges riksdag. Hoppas verkligen att alla sanningssökare och verklighetsintresserade uppskattar all denna kunskap och hur den kan tillämpas, som nu lyfts fram på kanalen. Tyvärr är uppskattningen för detta minst sagt begränsad i kommentarsfältet, i alla fall i nuläget. Vi får hoppas att detta blir en rörelse som växer framöver, både i omfattning och diskussion.